We travel the same path. Så ska jag försöka ta healet. And you failed. Yes. Kom någon av dem! Du healar! Det bara, det luktar på move speed och så healar. Spring vi på oss. Dock är det snyggaste på skinnet. Ja. Det är det snyggaste i vilken. Det är snyggaste på skinnet för att ansiktet är snyggt. Det är gud. Jag ser bara i sånt bara. Gud. Jag tycker du sa något ut som bara. I don't have this. My face and not this. Vad säger du så? My face with no teeth. På pinnen. Det var jag som tycker att typ sett framför mig att det är typ Poppys öga som typ hänger ut på hennes vänstra sidan. Jag ska få en kille att äntligen få användning för min AD. Just being pop. Se vad Poppy flashar in i tonen. Lite popsaga. Poppys eye pop. Lite popsaga som bara pop. Det var ett öga bara. Det är som det där, allt om det här Ratchet & Clank. Det var så jävla fallet. Captain Cork och Ribba, juhu, så typ han bara. Så vackert, mot så vackert, det är så fint. Oj, det där var inte så vackert dock, men nog hon gör. Hon blev pilig spider Gustav Goats. Jag skulle ändå dö, så jag gick så djupt. Jag skrattar. Bye bye. No senpai. Not there. Ah, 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 vilket hus jag använder som park. Åh fan! Vi skaffar Rino. Vi spär Rino och life för Rino. Åh, Rayo Rino. Rito Rino. Rito Rino. Hallå. Kan man krita på ult? Du går okay dit! Och så går Gud Poppy dit. Eller Tristan, heter jag. Du är Poppy.
och han lever. Ja. Nej. Wow. Ja, det är det. Skriv det.